Nabbe, du har 90 minuter i benen nu. Hur var det att spela idag? Det var kul att få vara på plan 90 minuter. Det var nästan 8-9 månader sedan. Så det var kul på det sättet, men sen var det ju surt att vi förlorade. Det är klart att det är lätt att titta på det som är dåligt, och det är någonting. Men ska man vända på det här? Hur ska man vända på detta för laget, tycker du? Ska man söka upp de positiva sidorna, eller vad säger du? Ja, det finns ju inget annat att göra. Liksom. Man får lära sig av de misstag vi gör. Det känns som vi har marginalerna emot oss, så att vi måste nästan gå nästan felfritt för att inte släppa in ett mål. Och jag tror att det är det vi borde sträva efter. Men för att se det positiva så har vi nästan fullt lag igen. Jag tror inte vi har haft det i år. Sigge tillbaks, Seb hoppar in, jag spelar 90. Så det är väl det som är positivt. Sen kanske det inte sker förändring direkt, liksom, men det är ett bra steg framåt. Liksom. Om man ska se på din egen prestationstryck, vi ser vissa aktioner som vi verkligen har saknat. Kändes det som att det är på gång igen? Ja, så jag har ju bättre ork i första halvlek, då orkar man mer. Så i början av andra så kände jag att det krampade lite i vaderna, så jag var tvungen att spara lite på löpningarna. Så jag försökte mest vara i straffområdet, men jag tackar varje dag Gud att jag får spela fotboll igen. Det var en tuff period för mig, tuff för laget, och så även nu är det tufft när jag vet att jag kan bidra mer om jag hade varit i normal form. Liksom. Så att, men jag får fortsätta bara och skynda på, liksom. Och vi som lag måste på något sätt tänka efter och påminna varandra varför vi är i AIK, och om alla kan bidra med det man är bra på någonstans borde det bli bra, liksom. Jag tror att självförtroendet inte är på topp hos de flesta, och det är inget bra tecken alls, så att jag tror vi får börja i den änden att påminna varandra lite varför man är i AIK, liksom, och därifrån bidra med det du är bra på, liksom. Det är lite det. Finns det en tendens i den här matchen som du tycker ger gott hopp inför de kommande matcherna? Ja, alltså det är många halvchanser, liksom. Alltså det är sista passen och så att om vi skärper oss sista tredjedelen så tror jag att vi kan skapa massa fler chanser, göra mer mål. Defensivt så släpper vi till 2-3 kontringar och det blir farligt direkt, liksom. Och där måste vi kolla vad vi gör för fel. Det känns som det var positivt i början av Elfsborg, kontring och så mål. Samma sak i nu 2-3 matcher sen vi fick Bartos, liksom. Så att omställningarna, jag tror inte vi har råd att släppa till fler, liksom. Så de får vi skärpa oss på. Mm. Du spelar alltså andra halvlek med Sigthorsson. Hur var det att spela med honom? Ja, vi vet alla vad Sigthorsson går för. Han har varit lite som mig, problem med skador och så, men jag tror att vi borde nog vara nära en full startelva med så kallad ett fullt papper, alltså fullt trupp och fullt på banan, liksom, och då så våra bästa pjäser, liksom, på plan, liksom, och då tror jag att då kan det bli bra, liksom. Men det är sånt som ingår, alla lag har skador och så, och det är därför man har en bred trupp, och jag tycker att vi har en bred trupp, men det gäller att alla är på tårna och inte hänger läppar för man är utanför truppen eller bänk, utan när man får chansen så måste man visa, liksom, vi är ändå ett lag, liksom. Jag har själv varit i en sån sits och väntat bara på min chans för att ta den, och det är lite den inställningen alla måste ha.